När jag pratade om högtalarelement så sa jag att små högtalarelement spelar höga frekvenser bäst och stora högtalarelement spelar låga frekvenser bäst. Men hur ska de kunna veta det då? Vilket de ska spela? Jo, då går det åt ett högtalarfilter. Om vi säger att vi har min förstärkare här borta. Ut ur förstärkaren kommer det två stycken kablar. En plus och en minus. Det var de där som man skulle koppla till sin högtalare. Om jag backar lite grann så har jag min förstärkare och så har jag mina högtalarutgångar här. Det här är två stycken till en högtalare och här är två till nästa högtalare och så vidare. Så det här är min förstärkare och här är min kabel ut. Sen så har jag ju min högtalare. Se, ska jag rita den och den blev lite sned. Men det får vi väl leva med. Här. Och jag tänker att i den här finns det tre stycken högtalarelement. En som spelar diskant, den är liten. En som spelar bas, som är lite större. Och så en för mellanregistret, ja, som kanske är några tum mindre. Då. Tre olika. De spelar olika frekvenser bra. Den här i mitten kanske kan spela alla frekvenserna, men den spelar liksom bäst på den mitten. Och den här uppe spelar bäst på de höga frekvenserna och den här spelar bäst på de låga frekvenserna. Hur ska jag fixa det då? Jo, men inuti här så fixar jag ett högtalarfilter. Så jag skickar in min signal här. Och vad är det jag skickar in då? Jo, men om vi tittar på en oscilloskopsbild. Nu kommer det att bli väldigt knöligt att rita. Men jag gör ett försök. Det här är musiken. Jag ska visa hur musiken kan se ut. Ja, men musiken innehåller diskanttoner. De kommer från någon edit här, eller jag vet inte vad ni lyssnar på för musik. Men här har vi diskant i alla fall. Sen innehåller den också mellanregister. Alltså det kanske är lite sång då. Och sen så innehåller den också någon bas då. Och bas har ju gått långsamma. Så snabba rörelser här är ju diskanten och de långsamma är ju basen och så har vi ett mellanregister. Och det där vill vi ha ut här nu på rätt plats då. Så om man tittar på vad som ska komma ut på de olika ställena så vill jag ha ut rätt saker på rätt ställe. Jag vill ha ut den här gröna diskanten. Den vill jag ha ut ur det där elementet. Den blåa mellanregistret vill jag ha ut ur det elementet. Den röda basen vill jag ha ut ur det elementet. Då sätter jag dit ett filter här som delar upp det. Ut ur det här filtret så kommer det sen kablar till alla de här då. Sådär. Så jag skickar in allt ljud. Här har vi vår förstärkare. Så tar jag allt det där ljudet och skickar in det i högtalarlådan. I högtalarlådan sitter det ett filter som kan se ut som något av de här uppe till exempel. Och filtret delar upp dem. Så här kommer de höga frekvenserna. Här kommer mellanfrekvenserna och här kommer låga frekvenser. Hur den ska dela? Vad är det som är högt och mellan och lågt då? Ja, men det beror på din konstruktör. När du ska rita och konstruera det här så har du köpt de här elementen. Och då vet du vilka frekvenser de spelar bäst på. Det står i databladen. Den här lådans storlek har du börjat räkna på. Och fundera på om den ska vara öppen eller sluten. Du kanske har kommit fram till att den ska vara öppen för att det är då ljudet låter som du vill att den ska vara. Så då har du satt dit en port här nere. Du har naturligtvis dämpat lådan och som du vill att den ska dämpas. Och så bygger du ditt filter och så sätter du dit olika komponenter på olika sätt för att göra det här filtret. Så att man delar ut det här. Hur man bygger filter går jag delvis igenom i min elektronikkurs. Men annars får man kanske nörda ner sig lite grann där. Men det finns ju många webbsidor som handlar om det här. Det jag försöker visa här är ju att högtalarfiltret tar in alla frekvenserna. Och så delar det upp det på olika högtalarelement. Hade jag bara haft två stycken högtalarelement hade jag naturligtvis haft ett filter som bara delar på två. Har jag en högtalare som bara har ett element så kanske jag inte har något filter alls utan då låter jag det elementet spela allt ljud. Sen kan man ha högtalare som inte har filter alls.
Jag gör en liten bild till här borta. Där har vi vår förstärkare. Ut ur förstärkaren kan man ta två stycken signaler. Sen kan man göra sin låda. Jag har min högtalarlåda här. Nu ska vi se här. Sådär. Och så sätter jag kanske bara då två stycken element. En diskant och en bas. Och så tar jag de här och skickar in dem direkt på rätt ställe bara. Och så hoppar jag över det där med att köra filter. I det här fallet så måste ju förstärkaren ha filtret. Så förstärkaren skickar bara ut diskanten på den. Och skickar bara ut basen på den. Och då kan jag köra dem direkt på en gång. Då går det inte åt något filter. Men då ser ni. Då går det åt fyra stycken kablar mellan förstärkaren och högtalaren. Annars går det bara åt två. Det finns en fördel här borta. För att om jag inte har mitt högtalarfilter så blir jag inte av med någon effekt. Om jag ska köra ström igenom mitt högtalarfilter. Så kommer det här att ta en del av effekten. Så om den här förstärkaren skulle kunna lämna ut 100 watt. Så kommer jag inte kunna få ut 100 watt här. För att lite har ju fastnat här. De blir helt enkelt lite varma de här komponenterna. Och de tar en del av effekten. Det behöver man inte här borta. Utan här borta så kommer de ut på en gång. Det här kallas för att man har högtalarna kopplade i biamp. Och det här kan man köpa högtalare som har såklart. Eller man bygger dem. Och då måste man ha en förstärkare som också klarar av att köra biamp. Då får man ställa in det helt enkelt. Och om jag backar lite snabbt här till vår receiver här. Så om jag hade zoomat och lyckats läsa vad det står på de här texterna här uppe. Så står det på de här att man kan köra den biamp. Och det innebär att då kan jag inte ha 11 högtalare som det står. Utan då kan jag plötsligt bara ha hälften så många då. Så det brukar vara så att man kan biamp koppla de här till exempel. Och så biamp kopplar man de här. Så får man en vänster och en höger kanal. Vi ser om jag hittar tillbaka till min här. Så det går att göra. Men i ganska vanligt är det ju att det sitter ett högtalarfilter. Att man bara har två kablar. Det är det absolut vanligaste. Och att högtalarfiltret delar ut det här på olika frekvenser. Men det skulle gå att göra så här också. Om man vill det.